Hej gänget. De kör den där konstiga trappan. Hur är läget? Ja, det är mycket dansmoves och sådär. Vi började med att snacka lite dans tidigare med Andreas, men sen så kom jag över till något annat. Men hur... Ja, så är det så. Vi är ju gamla swingpartners. Nej, jag skojar bara. Andreas är fantastisk dansare. Svingar man dansar bugg. Går ni på swingersparten? Sa du det? Jag förstår inte någonting. Nej. Hörrni, vilka är ni, eller vilka var ni på högstadiediskot om vi snackar dans? Var ni personen som stod i hörnet eller? Anders stod på scenen. Nu vill du bara trigga igång Anders här, men Anders, kan du inte visa din dans? Din dans, den där. Men jag tyckte det var kul att dansa när jag var yngre. Kan du inte visa knycket? Jag kommer inte fan ihåg jag gjorde det, men jag bara... Ja, men det kan ju. Ja, jag gjorde något sånt där konstigt. Ja. Det har jag skämt för i 23 år. Jag kommer skämmas för det förmodligen ytterligare 23 år om jag lever så länge till. Men har ni några bra tips på hur deltagarna liksom kan släppa loss och lite mer på scen om vi snackar scenspråk? Nej, det handlar bara om att bli komfortabel i situationen. Jag tror man är måste älska scenen. Det är det de inte gör i vissa. När de är nervösa. Rädda för scenen. Det är liksom, vad sa du? Ja, de är rädda för scenen. Det är ju deras kompis. Det är deras bästa kompis. Så jag kom över nu när jag kom på Globen och tänkte jag, vad jag älskar den här scenen. Men jag glömmer bort alla folk runt omkring. Det är det man får göra. Det får inte kännas konstlat heller. Det måste kännas lugnt, behagligt och naturligt. Ni snackar mycket om det, men hur når man det här? Hur ska de liksom... Har ni några mer konkreta tips på hur de kan värma upp sig lite? När jag går in på ett viktigt möte, då brukar jag säga till mig själv, så här, vad ska hända? Ska de ringa polisen eller? Och det är ingen det som gör. Det borde de göra. Men vi ringer inte polisen. Vi lovar, de kommer inte få handfängsel. De får sjunga så mycket de vill, men bara de liksom har kul. Vi är ju här och har roligt allihopa, vi är en stor familj. Mm. Jag tror såhär, var avslappnad och sen har man svårt att komma på vissa rörelser så kanske man ska stagea det redan innan man bestämmer sig. Jag går till höger här, jag går till vänster här och man är såhär att man känner att man kan frysa fast på ett ställe. Så kan det vara bra att ha lite planerat och kanske en liten armgrej planerad om det är så att man absolut låser sig och inte har en aning om vad man ska göra. Typ, nu kastar jag mixtativet. Man kan tänka ut några sådana utan att man behöver ha en hel koreografi. Om det är så att man är rädd och inte vågar göra någonting helt plötsligt. Något att tillägga? Geir kastade mixtativet. Det var nog planerat, tror jag. Tror du? Ja, tror jag. Okej, vad hade du gjort? Kastat mixtativet. Jag hade kastat micken. Godkänns det? Vart hade du kastat micken? I ansiktet på juryn. Nej, jag vet inte. Vi... Plantera inte några idéer nu. Nej, men du tar bara Andreas tag i den där micken och börjar sjunga istället. Ja, det är typ...